Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att göra någonting som ni har bett om jättemycket, och något av det populäraste på min kanal. Och det är när jag testar jättebilligt smink. Och idag är det märket Glam of Sweden som ska få åka på en sväng. Det var väldigt länge sedan jag testade någonting från Glam of Sweden. Och det är helt enkelt för att det har inte varit något nytt på, alltså jag köper mitt här på Ekohallen eller Citygross, och det har inte varit några nya produkter med en massa nagelgrejer, och det känner inte jag riktigt är så himla relevant. Så idag tänkte jag testa lite nya grejer. Jag tror inte att jag testat några av de här förut. Har jag gjort det så ber jag om ursäkt, men jag tror inte det i alla fall. Så jag plockade lite nya. Det är inte så många, det är ingen foundation eller concealer eller sådär, för de hade jag allihopa testat. Glöm inte bort att titta på mina tidigare videor på den här om ni är sugna på det. Men nu tycker jag att vi hoppar direkt in. Glöm inte bort att prenumerera innan du går, och så kör vi igång. Det första som jag ska använda är de här. Det här är Collagen Eye Mask. Och det här är alltså en ögonmask som ska sitta under ögonen. Så jag tänker att jag börjar med att applicera dem och låter dem sitta på en liten stund. Då kör vi. Brukanvisning, rengör. Oh, det är två par. Jag trodde att det var ett par i, men det var två par i. Men jag behöver ju bara den ena nu då. Mm. Det luktar inte så gott. Åh, jävlar, fel håll. Är fel håll tror jag. Åh nej, nu blir det blött överallt. Åh! Ja, det blev blött precis överallt. Amazing. Okej, så de här ögonmaskerna då, Collagen Eye Mask, ska man ha på sig i, så här ser de alltså ut. Det här är det andra paret då, och här är instruktionerna. Man lägger på det och har det ungefär 30 minuter eller så, och sen tvättar man bort det. Och jag har haft dem på i typ 20 minuter nu. Jag kommer stanna där för att jag måste hinna spela in den här videon. Spontant då, utan att se hur det ser ut, så känns de bra. De känns väldigt återfuktande och härliga. Bättre. Oh! De är lite äckliga så här, tycker jag. So nasty. Jag måste säga att om de där hade legat i kylskåpet en stund innan, där jag brukar ha mina ögonmasker, då hade jag känt mig jätterefreshed. Den känns jättebra under mina ögon. Så jag är faktiskt positivt, alltså så. Det som är i de här som jag tänker kan hjälpa är witch hazel, glycerin. Jag vet inte riktigt vad propylenglykol är. Men det står att det är även hyaluronic acid och sådär, även om de kategorierna är långt bak. Och det är kollagen också i då. Och det är inga alkoholer, det verkar inte vara något annat sådär. Så spontant så tycker jag att de här, jag kan visa såhär ifall det är någon som är mer nördig än vad jag är med innehållsförteckningar. Inte så jävla dumt om jag får säga det själv. Not bad at all. Jag kommer absolut att använda den andra en annan gång, så att säga. Nu tycker jag att vi kör vidare. Och jag har som sagt massa grejer här, men jag har ingen foundation, concealer eller puder. Så jag gör det off camera, så att vi får en bas, och sen fortsätter vi med resten tror jag. Okej, då har jag lite bas på mig. Och nu tänkte jag att vi kör igång. Jag börjar med lite mer basgrejer. Och det som jag tänkte först är, det här är egentligen ett kompakt puder ifrån Glam, men den är så pass mörk trots att det är 02. Så jag tänkte använda den här som en bronzer idag. Och det brukar alltid vara lika spännande. Men. Så här ser alltså färgen ut. Jag förstår inte riktigt att de bara hade puder i en nyans, men det blir säkert bra. Jag tar en fluffig borste, det här är en från Real Techniques. Den ser ut att plocka bra. Oj, det där var en jättebra färg för mig. Alltså det är mitt största tips om ni har svårt att hitta en bronzer eller någonting annat att värma upp ert ansikte med. Använd samma produkt som ni använder till ansiktet, alltså puder liksom. Och sen går ni bara samma underton och allting, fast lite mörkare då. Tre nyanser kanske, det här är kanske två eller tre nyanser mörkare än mig, och den här ser ut att funka väldigt bra. Amazing! Den här ser jättefin ut. Den är väldigt pudrig, ni ser, nu har jag typ redan tagit bort själva Glam of Sweden imprintet liksom. Men alltså ärligt talat, den här skulle jag typ lätt använda igen. Det här ser jättefint ut.
Den är inte för varm, den är inte för kall. It's beautiful. Jag gillade den här jättemycket. Den här kommer jag att lägga i min bronzerlåda. Den här funkade jättebra tycker jag. Kanon, alltså jag ser verkligen... Det ser verkligen ut som att jag bara fått lite mer liv i ansiktet. I love it. Sedan har jag också ett rouge. Och det här är i färgen 02. Jag har ingen aning om hur det här kommer vara. Det känns som att jag har testat något sånt här tidigare på min kanal. Men jag vet inte i så fall när eller sådär. Jag minns liksom inte. Så vi kör idag igen. Rouget ser ut så här. Det har lite skimmer i sig. Tyvärr fanns det inga highlighters att tillgå. Men vi får väl ta det vi har här helt enkelt. Den ser lite skimmer ut så jag kanske... Händer någonting alls? Ja, kanske lite. Jo, men jag ser ju skillnad på sidorna, det gör jag faktiskt. Kanske om man är ännu blekare. Så kanske det här är bra. Så den här typen av puderprodukter, bronzers, rouge, ofta highlighters, är oftast jättefina i de här jättebilliga märkena liksom. I like it. Tummisar upp. Bronzer, highlight, brommade vi igenom ganska fort. Och det går bra. Jag tänker att vi går vidare kanske till ögonbrynen. Och de här var bra för en gångs skull. De har både plastat in kartongen och det är en kartong. Det hade kanske i och för sig räckt att bara plasta in själva pennan. Men nu är det som det är. Och det här är alltså eyebrow pencil. Och det är en vanlig standardpenna. Skillnaden här dock är... Eller skillnaden, alltså... Problemet här är att jag tror att den här kommer vara lite för ljus. Jag tog liksom den som jag, men jag tog den som jag trodde skulle vara bäst liksom. För det fanns två bara tror jag. Den ser väldigt grön ut. Och det tror ni är någonting negativt då. Men faktum är att vissa behöver nästan lite grön tint på sina bryn. Men helt enkelt, jag fyller helt enkelt, jag kanske ska zooma in i lite. Tycker ni det? Jag kör helt enkelt på med brynen. Jag har precis fixat mina bryn så de är väldigt lätta att fylla i just nu. Ganska fin färg om jag får säga det själv. Ganska, alltså den är välpigmenterad pennan liksom. Alltså den blir ju väldigt mycket ljusare än vad jag är van att ha. Och sen stör jag mig på att det är en sån här liten flörp på sidan. Varför kunde det inte ha varit en liten sån spoolig typ? Alltså ärligt talat, hade den här varit i perfekt färg för mig, då hade jag antagligen använt den här igen. Alltså mina bryn, det var lätt att göra det, de är pigmenterade, den var lätt att blända. Så att jag har ingenting negativt att säga om den här. Jag tycker att det funkade jättebra. Alltså vill man ha en billig ögonbrynspenna och du tror att den här färgen skulle passa dig, go for it, ni ser ju, det blir bra liksom. I like it. Så som sagt, om man tänker bort att de är lite för ljusa mot vad jag egentligen brukar ha, så tycker jag att mina bryn är jättefina. Alltså jag tycker verkligen det. Det var inte alls svårt. De är jättebra. Så vill jag ha en billig ögonbrynspenna för 10 spänn liksom, go for it. Nu tänker jag att vi ska gå vidare lite till ögonen. Jag har inga ögonskuggor, de har jag testat massor förut. Men nu tänker jag använda en eyeliner gel. Och det här är alltså en eyeliner i en liten pot. Liksom alltså en svart liksom pot eyeliner. Så den här ska vi testa idag. Och jag gillar ju verkligen att använda gel eyeliner. Mina favoriter är bland annat från Inglot. Färg. Färgs Winged Eyeliner är nog min absoluta favorit. Men jag gillar verkligen Inglot också. Så här ser den ut i en liten pott. Den verkar vara silad. Vilket blir bra för då är den väl inte uttorkad tänker jag. Sedan ska jag ha någon typ av eyelinerpensel. Jag tar en pensel här som jag har gillat väldigt mycket. Det här är till brynen men det är en snedställd, det tycker jag om att använda. Och det är en brow brush från Amelie Solé. Oklart hur man uttalar det igen. Men tycker verkligen bra om den här i alla fall. Så nu ska vi se, den känns krämig. Jättekrämig faktiskt. Det kan vara både bra och dåligt. Sedan tar jag locket bara. Och gör så att spetsen liksom blir sylvass. Om ni förstår. Nej gud, nu håller jag på att gå in till brynen. Nu ska vi alltså testa att lägga en eyeliner och för det här så behöver jag givetvis en spegelnärmare. Eftersom man nu börjar bli gammal då. Så nu kör vi. Svart men inte supersvart. Lik
lika enkel att jobba med som de flesta andra gelallergener som jag testat, men den är inte helt korpsvart liksom. Alltså den är liksom lite patchy. Den är inget svår att jobba med, men den blir liksom inte riktigt, den blir inte svart. Jag ska låta den torka lite där och sedan så ska jag se om jag kan dutta på så att den blir verkligen svart liksom. Det blev inte de bästa vingarna, men de får vara godkända nu för att jag har inte tid att hålla på och fixa med dem mer. Men ja, eyeliner får godkänt från mig om den torkar ner helt nu då. Det är det sista testet då. Eyeliner måste sätta ner sig så att den inte kladdar av sig överallt. Det kommer vi snart att märka. Men den är lätt att jobba med, precis som mina andra gel eyeliners. Vad ska man säga med den? Nej, men alltså jag tycker om den. Det är bara det att den måste vara svart. Den är mer svart på ögon nummer 2 än ögon nummer 1. Men den är bara nästan svart nog. Jag insåg också att det är så länge. Jag gör typ aldrig eyeliner längre. Måste börja skärpa till mig. Men så den får också godkänt tycker jag. Asbra. En sak till som jag har till ögonen, som jag har varit tittat på flera gånger innan, det är de här. Det här är Twist Eyeliner Pencil. Och som ni ser är den här i en fin turkos doft, tänkte jag säga. Färg. Det går bra nu. Och jag tänkte att jag skulle testa den här i min vattenlinje. Och det är mest för att ni vet att jag älskar färgglada kajaler i min vattenlinje. Och om de här från Glam är lika bra, så tänkte jag att de är bra. De har en sån här... Vad i helvete. Det här är inte nästan samma färg som jag tänkte. Poop. Jag trodde det skulle vara en vibrant. Kolla här skillnaden. På förpackningen, på pennan och på... Vad i helvete. Besviken. I am disappointed, men jag ska testa att lägga den här i min vattenlinje i alla fall, så får vi se hur det ser ut. Det händer ingenting. Jag testar lite under ögat då. Åh, den är så hård. Åh, vad hård den är! Den är liksom inte mjuk alls, eller följsam. Det gör ont att använda den här. Jag kommer inte använda den här mer, den här gjorde ont att använda. Aj! Den är så hård. Och hade den varit jätteljus turkos sådär som jag trodde att den skulle vara, tänk Whirlpool från Marc Jacobs färg, då hade jag kunnat använda den ändå, men den där var ju, it's not beautiful. Nope. Nu ska vi se. Jag har kvar lite på ögonen. Jag har för det första aldrig testat det här innan, och jag tänkte att jag skulle testa det. Det här är alltså ögonfranslimmet. Men jag har testat fransarna innan, men jag köpte mig ett nytt par nu när vi var där. Och det här är 116. Och de tänker jag att jag testar att applicera med franslimmet. Men innan vi gör det så köpte jag också en mascara, och den tänker jag att vi tar först. För jag brukar blanda lite, om jag gör det ibland innan, ibland efter. Det beror lite på hur bra fransarna sitter, ni vet. Alltså om de behöver smälta in lite mer, så brukar jag ta lite mascara även efteråt. Alltså den här plasten har liksom fastnat på. Så mascara, det här är alltså Waterproof Perfect Lash Mascara. Och det är en vanlig standard liksom. Ja, en vanlig standard one liksom. Jag har ju inga egna fransar att tala om. Utan mitt behov är ju att de ska hålla mina fransar svarta, och de ska inte smula. Då är jag liksom nöjd. Den luktar fett mycket kemikalier. Jag vet inte om mascara brukar göra det. Det här är min vanliga mascara. Det här är den jag brukar använda, Ciate. Jo, den luktar också kemikalier, okej då. Men ja, alltså ni ser ju ingen skillnad då. Ni får lyssna på min Nej, men mina fransar är svartare. De är det. Så vi köper det. Nu ska jag försöka applicera då de här fransarna nummer 116, nej 16, med franslimmet. Jag behöver en pincett för det. Gud, jag kommer hata det här limmet, eller hur? Jag tar på lite i alla fall. Alltså jag vet inte, ni ser typ, jag har på fingrarna, jag har på klänningen, jag har på tofflorna, jag har på spegeln. Den är fett rinnig, men jag tar lite här nu, och så ska jag låta den och torka lite innan jag sätter den på ögonen, så får vi se. Alltså jag måste säga att jag hade inga som helst förhoppningar på limmet. Jag vet att fransarna är ganska plastiga, men de är ändå fransar. Hade jag inte haft några andra, eller som förut jag inte brukade ha råd med några andra, då brukar jag använda dessa, och de funkar jättebra. Men jag måste säga att jag trodde inte det här franslimmet skulle fastna, men det sitter faktiskt ganska bra tror jag.
man får torka lite. Jag märker direkt att jag som är van att använda Duos gröna, det torkar ju verkligen direkt. Alltså det är ingen torktid på det. Alltså det blir tacky direkt liksom. Så jag är inte så van att använda såna här som kräver lite mer, vad ska man säga, väntan. Men det gör typ Duos blåa och sådär, som jag har använt massa förut. Så att ska bara kolla nu, jag håller på att dubbelkolla dem bara. Det är luppbjordfas, som sagt, jag tog ju inte de största fransarna direkt. De är väldigt små och diskreta, men jag tycker de är ganska söta. För mig är det typ mer underfransar. Men alltså de sitter, och det är absolut inget fel. Så att franslimit får faktiskt också en tumme upp. Det känns som att vi har en bra dag idag, tycker inte ni det? Känns som att nästan allting funkar då, förutom jag blev väldigt, väldigt besviken faktiskt på den turkosa pennan. Jag trodde verkligen att den skulle vara mer turkos liksom. Men superbra, tumme upp. Nu ska vi se, vidare till det. Jag har någonting kvar, eller två produkter kvar, men det är till läpparna. Och det är en läpppenna och det är deras lip liner pencil. Och sen är det faktiskt ett liquid lipstick. Och det här är jag taggad på att testa. Så jag kommer börja med den röda pennan då, som är en lip liner. Och sedan går vi över med liquid lipsticket. Och jag har inte så mycket, som sagt, förväntningar över det här heller. Men allmänt så tycker jag att Glam & Swin har gjort ganska ok, vad heter det, läppprodukter. Speciellt som sagt för priset, det är ju där vi är och pratar om ju. Jag kan ju inte jämföra det här med Smashbox liksom. So I am very excited. Vi får se, nu applicerar vi tycker jag. Pennan, krämig, känns bra, pigmenterad, bara bra saker, speciellt för en tia. Nu kör vi liquid lipsticket då, och det är som sagt liquid lipstick står det bara på, och det är färgen 01, det var det enda som fanns. Åh, luktar bensin. Det är inte speciellt täckande. No. Den här hade varit bedrövlig utan en läpppenna kan jag säga. Den är väldigt extremt tunn, det känns som vatten på läpparna. Och så nu ser jag, kolla. Den är väldigt patchy liksom, men det är en väldigt fin färg. Jag ska låta första lagret torka lite och sen så tar vi på ett lager till så får vi se. Ärligt talat though, I'm not mad at it. Känns ingenting på läpparna. Alltså det känns som att jag precis har druckit lite vatten och ligger typ lite fukt på mina läppar. De är lite fläckiga, men ärligt talat så tycker jag att flera av mina high-end läppstift också kan vara lite småfläckiga emellan. Speciellt när det kommer till röda eller lite mörkare färger. Jag tycker att den här är jättefin. Jag känner mig jättefin i det här. Åh, kolla stilen på mina läppar. Åh nej, hela så här. Mm. Okej, om jag har munnen stängd då så känns det ändå okej. Så det här var det sista jag hade att testa från Glam of Sweden. Och jag måste säga att jag är väldigt nöjd. Pudret som jag använde som bronze kommer jag använda igen. Antagligen inte rouge, det var inte tillräckligt mycket kick för mig. Eyelinen är nästan svart nog. Fransarna, franslimmet, de sitter där de ska. Och de sitter fint också liksom. Och inte obekvämt, och de stack inte, och mina ögon tårades inte, och allt annat bra. Läpparna styrner mina tänder ganska konstigt, jag vet inte om ni ser det. Jag hatar tänder. Och så, men alltså allmänt, typ, nu så ska jag, alltså gud, tänderna, jag kan inte ha det läppstift när jag går ut, kolla. Det är lite typ. Men inte som att det ligger läppstift, det är som att mina tänder typ har ruttnat. Not beautiful. Och den börjar redan sippra ut, ser ni det? Okej, jag ångrar mig. Resten tyckte jag i alla fall var okej. Så har du inte mer pengar att lägga på det här, så så kan du absolut få en snygg makeup look, det är jag helt övertygad om. Så tack så mycket för att ni tittade, glöm inte bort att titta på mina andra så här testa billigt smink. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!